Och så böjer hon sig fram och viskar: förlåt. Va? Förlåt. Förlåt för vad då, frågar jag. Och då säger hon: för hur vi behandlade dig och hur vi snackade skit bakom din rygg och hur vi bara var med dig för att få tillgång till det att din syrra kunde köpa ut. Och fortsätter de och frågar om hur jag mår, hur livet har varit, vad jag gör, hur jag mått bra, haft vänner. Du är min son. Ibland önskar jag så att du hade en pappa. Men jag finns här. Och jag älskar dig. Det måste du lita på. Vi glömmer det där nu. Tillbaka för skorna. Vad menar du? Kom tillbaka för oss. Jag tar så skit jag fullständigt med skorna. De är rätt fulla faktiskt. Okay. Fan, jag får sparken. Nej, men ingen kommer få sparken. Du kommer inte få sparken om jag får säga till honom. Men då vill ingen säga till honom. Jo, lite makt har jag. Ja, inte nu längre. Varför kommer du klaga till hos mig då? För jag tycker om dig. Ha? Men du är för snäll. Det är därför du inte har någon makt. Kom igen. Klarar ni er tills bilen är såld? Ja, det är lugnt. Tack. Och Hampus då? Första åren är otroligt viktiga där. Jag är inte 22 år längre. Men hon alltid blir tillfrågad om så har man rätt att ställa lägga sig i, eller hur? Nej, jag tycker inte det. Vet du vad? Jag tycker du ska ringa en kompis nästa gång du behöver en barnvakt. Förlåt. Jag tror att vi är ja, med. Ska vi gå? Ja, jag bjuder på lunch. Kom. Ja, okej. Okay. Ditt babbande. Det är negativt för hela företaget. Du har inte råd att ha en vikarie för dig hur länge som helst. Det som var otäckt.